Underbara, magiska, fantastiska du, Tanja Dyrdand här. Och vad underbart det känns att starta det här året med en riktig nystart. Och jag har en riktig nystart och en härlig, spännande nyhet också. Jag är nämligen tidningen Näras nya profil. Så tacksam för det här samarbetet. Tusen tack för förtroendet. En ära att vara en av alla riktigt professionella profiler som är knutna till den här tidningen sedan många år. Och det känns väldigt, väldigt peppande och tacksamt och otroligt härligt att få sprida mer ljus och vardagsmagi och riktig uråldrig visdom vidare. Du kommer hitta mig i tidningen Nära där jag bjuder på vardagsmagi. Alla texter, ritualer till både papperstidningar och annat är kanaliserat från högsta källan med mycket omtanke och kärlek till dig. Och eftersom jag är certifierat medium, healer, astrolog, meditationslärare, yogalärare, men även initierad shaman sedan barnsben, så bjuder jag på det som ligger mig absolut varmast om hjärtat. Det är att följa årstiderna, växlingar ifrån naturen, leva nära naturen med respekt för allt levande. Och jag bjuder på vardagsmagiska stunder från det keltiska årshjulet, men också månfaser. Det kan vara olika vardagsmagiska ritualer, selfravitualer, kristaller, eteriska oljor. Och du kommer även hitta mig på olika event och kristningar och annat kopplat till tidningen Nära och allt annat också under den här våren, så håll utkik. Även exklusiva VIP-utbildningar och kurser online. Så det här blir en spännande nystart, en spännande nytt år och självklart kopplat även till min bok Magi för själen. Så det blir liksom en liten bukett, en magisk bukett av allt möjligt getta själagodis som du får ta del av. Och är det så att du är sugen på att prenumerera på tidningen Nära så har jag självklart ett riktigt bra erbjudande. Och mer information hittar du i texten. Så passa på nu och så hoppas jag innerligt att vi ses online eller att du kan höra av dig, gärna det. Eller att vi ses IRL någonstans under året. Oavsett vad vill jag skicka dig en hjärtlig, härlig, virtuell kram med mängder av ljus, healing och omtanke. Och min högsta önskan är att inspirera dig så att du kan hitta verktyg att hitta hem mer till allt det magiska just du är. Och påminna dig själv.